vågade prata, eller ingen vill säga att här i Sverige. Det är så att jag har hållit med TikTok i snart 2 år, eller i 2 år ska man vara exakt. Men det är ingen fara, och med YouTube också. Men jag har upptäckt nu, det finns människor som kommer efter mig och får liksom, nu klagar jag, men får samarbeten och plus att de får jättemycket följare, liksom att de började bara 2 månader, 3 månader. De har inte bättre innehåll än vad jag har. Så jag tror jag har upptäckt att i Sverige för att lika i Sverige som skapare på YouTube eller TikTok, och kanske man måste vara vit. Eller man måste vara perfekt. Man måste ha perfekt svenska. Eller man måste vara 100% jättesnygg, tror jag. Tack i alla fall för att ni är här. Ciao!